Hej på er och god morgon. Klockan är strax innan 9. Jag har varit uppe ett litet tag och har sminkat mig. Här är vi Alfons. Och jag ska ju iväg på något jätteroligt idag. Det är verkligen så här a dream coming true. Och det är ju att jag ska till Danmark med Ophelia. Och vi ska ju på Blackpink ikväll. Alltså så roligt. Alltså det här, det är helt otroligt. Alltså jag trodde inte att den här dagen skulle komma. Och också det att jag snackade om det i min mukbang. Att jag vill jättegärna gå på Blackpink någon gång. Och då var det någon som skrev till mig med, de kommer ju till Danmark om 2 veckor. Och jag bara, ursäkta mig, varför har jag missat det här? Hallå? Så att jag bara skyndade och letade efter biljetter. Allt var slut. Andrahandsbiljetterna gick för typ 5000 kronor styck. Så jag bara, nej, det här kommer inte ske. Så jag var jätteledsen. Och sen, några dagar efter när jag står i stallet, så står jag och pratar med min stallkompis om det här då. Och bara, jag fick inte tag i biljetter. Och hon bara, men jag går in och kollar nu. Det låter jättekonstigt, säger hon. Och jag bara, nej! Och sen då, alltså jag är på att leta efter strumpor, det är därför jag går runt här. Så hon bara, jag går in och kollar nu. Och jag bara, okej, men det är kört. Och hon bara, men det finns ju biljetter här. Jag bara, ursäkta mig, va? Och då var det nämligen så att de hade släppt nya biljetter. Eller fler, fler biljetter. Så jag snatchade 2 stycken. Och jag ska nu till Danmark. Alltså jag är så taggad. Detta är då Born Pink. Vad heter det? Touren. Alltså det kan bli första gången jag ser Blackpink. Och Ophelia, hon är så här, hon följer inte dem riktigt på det sättet. Eller hon gör ju inte det. Men jag behövde med mig en kompanjon. Hallå? Jag åker inte själv till Danmark. Så att det blir jag och Ophelia. Och sen så hennes kompis som hon gick med i gymnasiet ska hänga på. Och så i Danmark ska vi möta upp en fjärde tjej. Som i ursprungen är från Helsingborg. Som är kompis med Ophelias tidigare klasskompis. Ja, ni fattar. Inte. Men nu så ska jag i alla fall slänga på mig kläder. Jag ska åka om 15 minuter. Outfit är dessa byxor Blackpink från H&M's kollektion. Vi har den här Blackpink t-shirten. Och sen en så här, jag tror jag ska ha rosa puffer jacket. Men det löser jag. Vi ses snart. Okej, så här har vi min look. Nu så ska jag springa ner till bilen och åka och plocka upp tjejerna. Så nu kör vi Blackpink! Jag är här där jag ska plocka upp Ophelia. Det sjuka är att hon kommer precis nu när jag kommer. Alltså vi var verkligen här i synk. Ser jag hennes lilla bil här. Det var värst. Nu ska jag ställa mig här precis bredvid henne. Hej. Jag fick hon säga en chock. Tjena. Nu ska jag se, kanske chans att se. Kolla hur mycket snack jag har här. Så jävla king. Ja. Men alltså vi ska på Blackpink. Och du så här, ja okej. Okay. Jag hänger på. Men alltså det ska bli så kul. Men nu ska vi plocka upp Donna nummer 2. Och sen är vi på väg. Och planen är då att vi ska åka med bil till Kristianstad och sen därifrån hoppa på tåget och åka över till Danmark. För att det går inte så mycket tåg och sånt hela vägen hem till Karlskrona. Eller ja, det går inget tåg sen ikväll. So that's the plan. Och vi har precis kommit till Köpenhamn. Vi hoppade av tåget. Och nu går vi mot Ströget heter det. Som är typ någon lång gata med butiker och sånt där. Och de andra som vi åkte med har hoppat av vid arenan redan. I och med att de har ståplats så ska de köa i flera timmar.
Jag tackar Gud för att vi inte har ståplats, för det är kallt alltså, det är det. Men vi ska strosa runt, vi ska hitta någonstans för att äta lunch och glida runt lite och mysa runt i Köpenhamn. Det ska bli kul att komma in lite mot verkligen stan och se hur det är här, för att jag har ju velat åka till Köpenhamn och ha det. Biljetten. Vi är så duktiga. Nej, och så har jag varit inne på Sephora och köpt några minisar. Just det, vi tog bilder ju. Det var ett bra beslut. Alltså så söta. De här. Ja, nu beger vi oss mot arenan. Alltså jag är så taggad nu. Ja, det ska bli så kul. Alltså jag lider med dem som vi åkte med. Alltså de står ju där ute och fryser äcken av sig. Det är cred ändå. Arenan öppnar 6. Och sen så börjar konserten 8. Så det blir jättebra. Och jag hoppas att man kan köpa en sån blink lightstick. I need that. Okej, vi har kommit till våra platser. Alltså vi har bra platser, scenen är verkligen precis här. Men alltså jag kan se deras porer så nära vi är. Ja. Och jag har ju köpt merch, jag har köpt en hoodie och jag har köpt en lightstick. Cause I have to. Så nu ska jag sätta ihop den och koppla bluetooth och allt sånt. Så nice. Dock så, vi hade ju köpt med oss dricka, men jag kom på att man får inte med dricka in. Så vi började slänga det, men ja, vi har köpt ny dricka. Tonight.
det har nu gått och blivit dagen efter. För att efter konserten så var det väldigt stressigt att hinna till tåget. För att det var ju bara ett tåg som vi kunde åka med. Eller det fanns bara ett enda tåg som åkte över till Sverige. Så vi hade liksom, det var liksom det här tåget vi började åka med. Och alla andra, så att vi verkligen rushade ju till, vad heter det? Till stationen efter konserten. Och sen så var det ju hur smockfullt som helst på det här tåget. Alltså hela tåget var fullt. Alltså vi stod liksom, alltså jag stod så här nära med liksom folk jag aldrig träffat innan. Alltså det var, men vi tog oss hem. Jag kom hem 3:30 i natt. Men det gick faktiskt förvånansvärt bra att köra bil hem. Det gick ju snabbare, det kändes ju fortare än att sitta på ett tåg. Och det var pisskallt på tåget hem. Men vi är ju hemma nu i alla fall. Och alltså wow. Wow, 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 vilken upplevelse. Alltså att jag liksom fick biljetter, det är helt otroligt. Och det här verkligen är så här dream coming true. Alltså jag älskar Blackpink. Det är liksom de och BTS som är mina så här top 2 liksom. Alltså det var verkligen så kul. Och Felia tyckte också det var så roligt, trots att hon inte är så här K-pop fan. De sjöng så bra, det var så bra. Alltså ös, koreografi, de släkade inte för 5 öre, utan de verkligen körde all in. Och det var så kul. Och de verkligen så här interacted with the audience liksom. Och vi var ju alltså väldigt nära scenen, så att, alltså jag tror seriöst att de vinkade till mig. Jag bara hallå, jag är här. På konserten så köpte jag merch. Då köpte jag en hoodie, den här, Born Pink. Och så står alla datumen här bak. Det måste man ju köpa. Hallå. Och sen, som ett minne så köpte jag ju också deras lightstick. Jag har ju den från BTS och nu har jag den här. Ja, it was epic. Det också funkade inte riktigt bluetoothen för mig under konserten, så det var lite tråkigt. Men den har ju andra funktioner. Och ja, yeah, it's a memory. Jag vill typ ha en hylla och så här sätta upp dem här på. Och min army bomb, det hade varit fett. Men ja, och sen den här borde jag typ sätta upp någonstans. Det är den här som de delade ut utanför venue arenan innan konserten. Så var jag runt på stan och så. Jag kan visa här, för att vi var på ett photo booth. Och här har vi ju det. Jag köpte en souvenir. Och det jag köpte är en magnet från Köpenhamn som ska upp på min kyl. Sen så var jag inne på Sephora och köpte några grejer. De hade ju lite så olika så här mini-produkter. Så då köpte jag den här. Jag vill testa deras ögonskuggor, Natasha Denonas ögonskuggor, skitlänge. Så det här ska jag sminka med mig idag, för jag ska vidare till Kalmar och träffa en av mina nära vänner som bor där. Så det ser jag jättemycket fram emot. Och då tänker jag att jag kan ha de här, för alltså den här ögonskuggan i mitten är helt sinnessjuk. Jag köpte även en läpppenna från Natasha Denona, för jag tappade bort alla mina läpppennor. Så köpte jag en minivariant av den här Jisoo håroljan. Det ska bli kul att prova den, den ska tydligen vara jättebra. Alltså det här var en sån upplevelse, och jag ser fram emot att gå på fler konserter i framtiden, för att det är så kul. Och jag har faktiskt en konsert inplanerad med en kompis. Vi ska på Hairstyles i Danmark i maj, så det ska bli jättekul. Jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med på den här videon, och ta jättegärna och tryck en tumme upp om ni tyckte om den. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!